shit, alltså. Tanterna har ju gett upp. Förresten, vi gör Ashelson och Nilsson. För att guida er en gång till så måste jag visa vad som hänt under tiden ni har väntat. Ursäkta tanterna. Vi tanter har varit slöa så att vi laddar inte upp på YouTube. Men jag måste faktiskt berätta en nyhet. Tanterna har vunnit! Yeah, alltså. För att guida er runt så ska jag och Asselsson visa er att det bara är en tantsmamma kvar i huset. Ni ska få se henne nu och det är en omedelbart som vet att tanterna bor här. Hon vill kriga mot dem. Vi måste visa henne närmare och närmare. Hon sitter här bak. Vi hörde en kaffemaskin. Undrar vem det var. Tanterna vann! Yeah! Det här var sista avsnittet och tanterna vann. Så att, hej då! Prenumerera för sista gången. För att du vill ju gärna prenumerera på Gastifonji, eller hur? God vår! God vår! Vi firar med kaffe och tandspullar. Hej då!